Hej, jag heter Sixten Blixt och det är min kostymbil. Så vi har ett blankt integrerat headset, i svart. Och en flavors i krom. Krom om du får, signatur. I krom också. Med ett knivlig. Lite krom och ett klingvåldäck med en glantig djupdäck och ett effektivaste där i krom.